Agnes, du ska nu välja vem av killarna som du vill bli tillsammans med. Hashtag pojkvän, hashtag fråga chans. Okej. Gud vad svårt. Alltså jag har väl tänkt lite idag. Nu har man ju fått lite mera alltså hum om vem alla killarna är. Och det är ju många som har så här växt fram också. Vem, alltså som jag inte trodde. Så många som har så här visat fina sidor. Men jag är ändå ganska säker på vem jag vill, alltså som jag kommer välja. Och det är för att jag tycker att han är väldigt fin. Och han verkar vara väldigt intressant. Och väldigt så här, genuin och gullig och rolig. Jag vet inte, jag är bara så här, nyfiken på mer. Så den jag kommer välja är... Det är Niklas. Säger du ja? Jag säger absolut ja. Ja, nej kanske. För fan vad nöjd jag är nu alltså. Nu känns det riktigt bra. Det är det bästa som kunde hända alltså. Verkligen. Varför jag valde Niklas, det är för att jag tycker att han är jättesatt. Och alltså, han är charmig och... Men bara så intressant. Jag vill typ veta mer om honom. Och jag känner kanske att han är den enda som jag verkligen så här har... Men typ klickat lite extra med. Oj då. Ja, vad glad jag blev. Tack. Blev det det? Ja, verkligen. Åh, kul. Agnes valde ju min kille. Så nu står väl jag antagligen själv. Klart det är inte kul att vara singel i detta huset. Men jag kände väl någonstans att jag och Niklas inte riktigt passar som ett par. Så för mig känns det väl ganska lugnt. Jag har ju mina ögon definitivt på någon annan. Detta känns mer som en möjlighet för mig, tror jag. Och kunna välja den som jag verkligen vill vara med. Och att det verkligen är den jag vill vara med denna gången. Alltså hon kanske inte ens har något intresse med dig. Ja. Nej men det får man ju se. Ja. Känner mig lite besviken faktiskt. Men jag förstår henne. Om hon är mer intresserad av Niklas så ska köra på vad hon känner. Liksom. Det är inga konstigheter. Hon kanske vill känna på. Ja. Mm. Och sen så bara nej men det är någon annan som växer i mina ögon. Det blir bra. Ja. Det värsta jag vet är typ att vara på som fan direkt. Mm. Det kanske du har märkt. Ja. Så att jag har hållit mig lite undan. Det känns som att du har varit minst på. Ja, jag har hållit mig lite mycket undan. Och sen har jag tänkt så här, om du gillar när man är på och sånt här, då får det vara så då. Mm. Men jag tänker inte liksom hålla på och försöka. Mm. Även fast jag ville att du skulle vilja med. Mm. Du ville det? Ja, det vill jag verkligen. Mm. Så att jag är skitnöjd. Mm. Vad roligt. Ja. Alltså sen var en dejt igår. Mm. Mm. Alltså så jag kände verkligen hur lätt det var att typ prata med dig. Ja, vad skönt. Jag tycker jag känns att du känns där. Ja, men du känns fett genuin och du bara... Alltså absolut, jag vill verkligen lära känna dig bättre liksom. Ja men vad kul att du säger det, för jag tänkte också så här, ja men nu kanske jag borde ha tagit mig plats, fattar du? Varför han inte har varit så på mig kanske för att de andra kanske har varit lite mera, att de har tagit för sig lite mer och att han inte har känt att han har velat vara jobbig och att... Alltså när han har typ försökt prata med mig så kanske någon annan kommer in och typ ställer en annan fråga och liksom tar fokus. Hon tycker du är jätterolig Marcus och det är jättefint att höra att någon uppskattar dig för den. Alltså för jag också lätt att jag är konstig men att någon verkligen ser dig den roliga personen som du är, fattar du? Men lite paja som du sa, fattar du? Men och hon gillar det också. Hon säger, hon sitter och säger, hon bara, så jag tycker att han är jätterolig. Alltså jag skrattar, han får mig att skratta. Alltså rolig på ett fint sätt. So just keep being yourself and it will be fine. Ja, ja. Jag vet inte varför hon valde Niklas, men hon kanske tycker att han är snyggare. Hon kanske gillar hans personlighet mer. Ja, han kanske är hennes typ mer bara, jag har ingen aning. Men jag hoppas att hon får kanske ett större intresse på mig. Men Niklas, han är en vass jävel så han har fått sin lucka och... Han kommer nog hoppa in i den här luckan. Okej, okay, så vad tänkte du då? När du såg mig första gången? Nej, men alltså du har sånt där typ så här söt fin utseende. Ah. Och det är sånt jag dras till. Typ. Det var ändå bara också jättefin och tänder och leende och sånt där. Så det var väl det jag fastnade för direkt typ. Om jag hade sett henne på krogen, då hade jag typ inte vågat gått fram och ragga på henne. Så jävla snygg tycker jag att hon är. Det är på den nivån alltså. Nej, men alla har ju typ sagt att han är så gullig och så snäll och han gillar att mysa. Jag bara, ja det är bra, det gör jag med. Jag blir väl lite pirrig liksom i hans sällskap. Och det känns som att jag vill liksom utforska vad det är. Och men han har väldigt fina ögon och han har ju fint smile och alltså så här. Nej men vet inte, här gör jag mig lite kycklig bara.